41 och 11. Eller 41,10 står det också. Så. A är lika med 3. Sorry, A är lika med 3. Och sen B är lika med 6. Beräkna värdet för uttrycket 5A. Subtraherar med 2B. Så 5. Om jag skriver om det så 5 multiplicerar med A. Subtraherar med 2 multiplicerar med B. Så A är 3. Så 5 multiplicerar med 3. Och B är 6. 2 multiplicerar med 6. Då har vi 15. Prioriteringsregel. Så börjar jag med multiplikation först. Subtraherar med 12. Då har vi 3. B där då. Har vi AB. Och därmed 3 dividerar med A. Så har vi, om jag skriver om den, så A multiplicerar med B och därmed 3 dividerar med A. Och A är 3, multiplicerar med B är 6 och därmed 3 dividerar med A som är 3. Så har vi prioriteringsregel igen. Vi börjar med den här. Så har vi 18 och därmed 1. Den här blir 1. Så har vi 19.